Det jag har på laddning just nu är två stycken trådlösa mikrofoner och en mottagare. Det som skiljer dem åt är egentligen den här displayen som man kan se i mottagaren på framsidan. Det är bara mottagaren som har det. Jag håller just nu på att ladda dem med de medföljande laddsladdarna här som går till vanlig USB-A-uttag, alltså samma som du har när du laddar mobiltelefon. Det du också behöver är en mobiltelefon, antingen en Android eller en iPhone. De här små hottentottarna behövs när du är utomhus. Då används det oftast som man sätter som ett klipp i kläderna. Och då sätter man det långt upp under hakan här uppe så att det är ganska nära munnen. Sen följer det med vissa sladdar för att koppla in då själva den här trådlösa mottagaren beroende på vad du ska spela in på. Till exempel så finns det den här röda sladden här som är den gamla varianten kan man väl säga som funkar att koppla in på en systemkamera eller en äldre mobiltelefon som har den typen av uttag. Sen har vi en USB-C till USB-C, den här lilla USB-varianten. Och den finns ju på nyare iPhones, Android-mobiler och datorer. Och vill du spela in på den lite äldre varianten till iPhone så har vi en sån här Lightning-kontakt också. Och det är ju de tre som du väljer. Stoppa i här i mottagaren då. Och sen har vi också med de här två. Det är egentligen bara tomma skelett. De innehåller ingenting, men det är där man sätter själva mikrofonen. På det här sättet att man slidar på dem. Så. Innan man sätter igång dem såklart. Och sen sätter man bara på den. Och sen så sätter man justerar man höjden här så att när man sitter vid bord att man har den ganska nära munnen. Det ska vara inte längre än två knytnävar ifrån när man pratar i normal samtalston.